God dagen, kille vänner. Det här är de fröna som finns att välja för vinnaren för min lilla tävling här. Och vi har två vinnare. Och jag har bestämt att Olof Borkason, du är representerad av krona, om vi kan få det på kameran här. Det är en krona där, om ni kan se det. Och Ann-Lis Hermansson, du är klave. Du är knugen. Så vi snurrar och ser vem som vinner. Det blev krona. Om ni kan se det. Det betyder att Olof Borkason har vunnit 7 stycken påsar. Inte en hel, med så här 10 påsar, men ja ja. Vi har två andra platsvinnare också, för de gjorde jävligt roliga kommentarer. Och det är Olof Svalberg och Mikael Sten. Grattis, grattis!